Men det är jättebra för jag tänker inte på det. Hej, Adam Vasrin heter jag. Kallar mig även Adam Opinio när jag gör musik. Jag jobbar som lärare. För mig handlar politik om drömmar. Om tron på något bättre. Att vi som människor kan nå längre, bli större. Att vi tillsammans kan utvecklas och bli mer än alla delar. Vi har sett det förut att gamla sanningar kan förkastas och bytas ut mot nya. Att felaktigheter och orättfärdigheter kan rättas till. Det är dags för ett paradigmskifte. Det är dags att föra in den feministiska och antirasistiska dimensionen i politiken. På riktigt. Att låta nog vara nog och rätt vara rätt. Det är dags att skapa ett samhälle för alla människor. Inte bara för mannen eller för den som är vit. Den som blir förälskad i rätt kön eller har rätt religion. Din möjlighet att rösta är en gåva. Det är en gåva från alla de som har kämpat. Alla de som har vågat. Från alla de som har trott på att gamla sanningar kan förkastas och bytas ut mot nya. De som har följt sin dröm. Din möjlighet att rösta är deras gåva till dig. Släng inte bort din röst.